Vi vet inte exakt var båttyxefolket kom ifrån. Men vi vet att de förde med sig kunskapen om keramik och var bönder. I geggan vid stränderna fanns något väldigt viktigt, nämligen lera. Med den kunde man göra keramik. Under stenåldern hade man inga ugnar att bränna leran i, utan brände den över öppen eld. Stenåldersmänniskorna tillbad nog solen, för värmen, ljuset och livet den gav. Och om någon dog så vet man att de hedrade och sörjde den som dött. Man har faktiskt tagit sig tid och omsorg att begrava sina döda. Och ibland så har de kanske fått med sig någon gravgåva. Någonting som man kanske skulle ha till nästa liv.